Haldur Pálsson. Hej, jag är här nu. Jag ska läsa en dikt som jag har skrivit. Och dikten heter Log hon mot mig? Log hon mot mig? Hon log mot mig. Men log hon mot mig? Hon kanske lyssnade på något i mobilen. Men hon log mot mig. Såg hon något i fönstret på andra sidan gatan? Nej, hon log mot mig. Vågade jag le mot henne? Vi log mot varandra. Jag vet inte varför hon gjorde det. Jag fortsatte att gå. Jag passerade henne. Hon log mot mig. Jag tittade inte tillbaka. Log hon mot mig? Hon log mot mig. Varför ler någon mot mig?